Let's try and work the episode. Free fall of hardcore. Oh! Come on! I didn't believe this shit. LOL. We'll try this shit. Fy helvete vad det ska vara svårt då! Det är ju helt jävla sinnessjukt! Men för helvete! Första banan måste vi kunna klara av. Alltså, vad fan! Sinnessjukt. Fan vad svårt. Ja,
är inte sant! Ge upp! Ja, skit i det. Det går ju inte att komma förbi de här jävla. Alltså det går ju inte! Det är... För fan, det är stört. Helt jävla stört! Fan. Träffa då, något jävla Jamaica! För helvete! Ja, men för fan! Är de allvarliga? Sinnes! Kom igen! Det är för fan inte möjligt! Helt sinnessjukt. Fan, det är respawn hela tiden. Fan, vad träffar han? Hon är jävla i ryggen hela tiden. Oh my god, Jesus. Woohoo! Dåligt svårt. Lycka till. Åh, men herre Jesus. Helt stört. Alltså... Hopplöst.
Id KFA. För hardcore. De är överallt. Helvete! Sanslöst. Och det spanar hela tiden. Det spanar hela tiden. Det här är ju... Skadat. Nej, det är ju helt... Trevligt att du ville hälsa på. Kolla. Hur kan ni? Allvarligt. Ge upp för fan. Det går inte. Meningen är att springa här, fan bara. Det är ingen idé för att jag skjuta någonting. Så fan, det är helt... Helt jävla stört svårt. Kul för er. Tjena grabbar! Hon är röd. Fan. Åh fy helvete, vad hardcore. Nej.